Hej, välkomna tillbaka. Du har förmodligen och förhoppningsvis redan sett de sex små avsnitten som tar upp tingsrättens dom mot Christer Pettersson i Olof Palme-fallet. Nu säger jag än en gång från början, eftersom jag vet hur en del kommer att kommentera. Det är inte jag som har skrivit, utan jag läser upp texten, domen från Stockholms tingsrätt. Jag anser ingenting. Jag hoppas nu att det liksom förstås redan från början. Utan det är en ren, kan man säga, allmänbildning för alla som inte har läst de här domarna att få höra vad som faktiskt står i dem. Nu när vi har en ny tid med en massa soffspanaramatörer som är ute och sår sina fantasier och sina idéer överallt. Det kommer vi aldrig ifrån. Men det finns några värsta avarter som man ju aldrig kommer att nå fram till eftersom det är psykologiskt omöjligt. Så att vi når inte dem. Men för dig som är mottaglig för riktig information och för nutidshistoria, kan man säga. För de här domarna, den i tingsrätten och den i hovrätten, det är nutidshistoria. Jag har inte i dessa program alltså ett skvatt åsikt om vad som står i dem. Eller vad de utmynnar i. Det är inte min uppgift. Utan jag kom på att det finns många som tycker och tror, som sagt. Men hur kan man tycka och tro om man inte har någon bakgrund? Vi har ett rättssystem i Sverige. Vi har en domstolssystem. Domstolar kan säga och göra saker som vi tycker är jättefåniga, som är fel. Men det är domstolen som dömer. Det kommer man så att säga aldrig ifrån. Jag vill att du ska ha det i bakhuvudet. Nåväl, vi ska inte orda så mycket om det, för vi har ganska mycket att gå igenom, kära vänner. Utan jag hoppas att du först nu har lyssnat på min uppläsning av tingsrättens dom. Och den domen, den föll den 27 juli 1989, så det är ett tag sedan. Den överklagades naturligtvis och hamnar så i Svea hovrätt. Och det är där det tar sin början. Jag tror ju redan att du vet hur det slutade där. Men jag är ganska säker på att 99,9% av er där ute har inte tagit det tråkiga jobbet att traggla igenom en hel dom. Det är inte deckarboksläsning, eller det är inte spännande kanske. Det är torr, tråkig juridisk text. Men den måste man ta till sig och förstå om man ska ha en bredare syn på det hela. Så att det finns väl ingenting att spara på. Det här är del 1. Del 1 i rekapituleringen, återgivningen av hovrättens dom som kom den 11 november. Samma år, alltså 1989. Och jag sätter upp den här domen här så kan du faktiskt se hur det ser ut. Det är väl lite svårt att läsa och hänga med kanske, men jag ska läsa för dig och bli raspig och hes i rösten på kuppen. Men så där ser det i vart fall ut. Ja, just det. Och det vill jag ju också säga att den här stiliga kåken som är bakom mig, det är alltså Svea hovrätt. Där har det väl varit många som har funderat på både det ena och andra genom åren, kan jag tänka. Men åter till domen, som sagt. Vi kan ta upp det lite mer här så kan du se, följa med. Du ser här att det är då en underrätt som är överklagad. Alltså domen i underrätten är överklagad, och det betyder ju alltså att Stockholms tingsrätts dom överklagas till Svea hovrätt. Sen har man då det vadekärande och vadesvarande, och det är liksom mer sådana här tekniska saker. Det visar alltså vem åklagaren är. Det är riksåklagaren, men han har ju då sina stand-ins här, Anders Helin och Jörgen Allblad. Båda är ju inte med oss längre. Sen så har vi då den tilltalade, och det är alltså Christer Pettersson, då född 47. Han försvaras även i den här rättegången av sina advokater Arne Liljeros och Lars Ekman. Och så kan vi då börja gå in och läsa på vad det står. Med ändring av tingsrättens dom lämnar hovrätten åtalet utan bifall. Det vill säga att
det som han dagligt tal kallar för att han går fri. Att han frikänns utan bifall. Så heter det på juristspråk. Sedan så tillerkänns advokaterna pengar och det står också här. Och sedan så säger man då att kostnaden för försvaret och bevisningen i målet ska stanna på staten. Och sedan fanns det en rättspsykiatrisk undersökning som betraktades allmänt kunna gälla då för Christer Pettersson. Ja, du ser här innehållsförteckningen i domen. Det är inte så dramatiskt, det är alla punkterna och de som vi ska gå igenom. Vi tar det bara rätt upp och ner. Och nu för sista gången, det är alltså inte mina åsikter överhuvudtaget. Släng inte ruttna tomater på budbäraren. Jag läser upp en av kanske Sveriges mest kända domar som naturligtvis den allra största delen av befolkningen inte har tagit del av. Man vet utslaget vad det blev för resultat av den här domen, men man vet inte innehållet. Och det kan du väl se som en talbok nu. Jag kommer inte att lägga upp en massa bilder eller annat, så att lägg den ner, slut ögonen och så bara lyssna på mitt prat här. Så får jag hoppas att det håller hela vägen. Sätter vi igång. Yrkanden i hovrätten. Åklagaren har yrkat att Christer Pettersson så vitt avser det skott som träffat Lisbeth Palme ska dömas för försök till mord. Christer Pettersson har yrkat att åtalet ska lämnas utan bifall. Part har bestritt motparts yrkande. Alltså en juridisk term då, för att en av de deltagarna i den här processen bestrider den andra motpartens yrkande. Svårare än så är det inte. Och så kommer man då till utredningen i hovrätten. Christer Pettersson har hörts på nytt. Vidare har förnyade förhör hållits med målsäganden Lisbeth Palme samt med följande vittnen: Sigvard Cedergren, Lena Åkerlund, Reinhold Reine Jansson, Birgitta Wennerling, Lars-Erik Eriksson, Mårten Palme, Roger Östlund, Pia Engström, Peter Olofsson, Jubisa Najic, Kristina Wallin, Anders Björkman, Anders Delsborn, Charlotte Liljedahl, Lena Sjödin, Ann-Charlotte Holmgren, Leif Ljungqvist, Jan Andersson, Jan-Åke Svensson, Hans Johansson, Inge Morelius, Susanne Karlsson, Lars Jeppsson, Stig Engström, Anna Hage, Algot Åsell, Zachary Pitkänen, Lars-Gunnar Engman och Bengt Wilhelmsson. Vittnesförhöret i tingsrätten med Sigrid Malm har spelats upp, medan vittnesförhören med Ulf Spinnars, Agneta Adelholt, Anders Roshage, Kjell Fernberg, Ulf Hansson, Ulf Håkansson, Lennart Pettersson, Sergius Sadrunsny och Mats Jadin har lästs upp. Jag inflikar, det är alltså så i hovrätten att rättegången kan tas om, men det är inte säkert att man kallar in alla vittnena för det, utan man kan alltså läsa upp eller spela upp inspelningar från förhören i tingsrätten. Vi går vidare. Åklagaren har, utan att försvaret haft något att invända, avstått från att här åberopa förhör med de resterande vittnena vid tingsrätten, det vill säga Harry Mekalina, Jari Antrunurmeren, Kristina Arras, Rauda Svirta och Gunilla Åsell. Sedan försvaret åberopat en av kriminalkommissarien Jerker Söderblom den 4 december 1987 upprättat promemoria angående tecken på att mordet utförts i organiserad form, har åklagaren påkallat vittnesförhör med Söderblom angående omständigheterna vid tillkomsten av promemorian. På försvarets begäran har vittnesförhör hållits med Enar Holm, advokaten Gunnar Falk och före detta poliskommissarien Gösta Söderström. Åklagaren har åberopat ett utlåtande av professor Lars-Göran Nilsson, medan försvaret åberopat ett utlåtande av vittnespsykologen Astrid Holgersson. De har på respektive parts begäran hörts angående sina utlåtanden. Hovrätten har vidare föranstaltat om vittnesförhör
med byråchefen Solveig Riberdahl angående omständigheterna vid de videokonfrontationer som Lisbeth Palme deltog i. Hovrätten har hållit syn på själva brottsplatsen vid biografen Grand och vid ett gatukök uppställt på Sveavägens västra sida, norr om korsningen med Adolf Fredriks kyrkogata. På åklagarens begäran har uppspelning skett av dels den videoinspelning som användes vid konfrontationen med Lisbeth Palme den 14 december 1988, dels en av polisen gjord videoinspelning av Christer Petterssons sätt att röra sig. Vidare har skriftlig bevisning förebragts. Hovrättens domskäl. Inledning. Som framgått har omfattande bevisning förebragts i målet. Hovrätten kommer i det följande att granska bevisningen i olika avsnitt. Först ska värderas den bevisning som rör Christer Petterssons uppgifter om sina förehavanden på spelklubben Oxen på kvällen den 28 februari 1986. Därefter tar hovrätten ställning till de påstådda iakttagelserna av Christer Pettersson i Märsta och Rotebro under kvällen. Hovrätten övergår därefter till att granska den bevisning som åberopats i frågan om Christer Pettersson befunnit sig utanför Grand, vid gatuköket och på brottsplatsen. Åklagarens bevisning i dessa delar utgörs till stor del av så kallade identifikationsbevisning. Med hänsyn härtill fäster hovrätten i ett särskilt avsnitt uppmärksamheten vid de faror som ett förlitande på enbart sådan bevisning kan innebära för rättssäkerheten. Som en illustration redovisas i bilaga B till domen ett engelskt rättsfall med flera paralleller till förevarande mål. Hovrätten granskar därpå de bevis som lagts fram för att Christer Pettersson skulle ha uppehållit sig utanför biografen Grand under den aktuella kvällen, dels omkring klockan 21, dels efter klockan 23. Härefter bedöms den vittnesberättelse som avgivits av innehavaren av gatuköket på Sveavägens västra sida. Därefter granskas Lisbeth Palmes målsägande berättelse samt brottsplatsvittnernas iakttagelser. I ett separat avsnitt granskar hovrätten huruvida utredningen ger grund för att något antagande om att Christer Pettersson haft motiv att vilja mörda Olof Palme. Därefter behandlar hovrätten vad som framkommit om mordvapnets beskaffenhet, Christer Petterssons förhållande till skjutvapen och möjligheterna för honom att få tillgång till sådana vapen. Mot bakgrund av hur bevisvärderingen utfallit i de olika avsnitten prövar hovrätten under rubriken slutöverväganden huruvida det blivit bevisat att gärningsmannen är identisk med Christer Pettersson. Spelklubben Oxen. Christer Pettersson har vidhållit de uppgifter om sina förehavanden under kvällen den 28 februari 1986 som antecknas i tingsrättens dom. Sammanfattningsvis innebär hans berättelse följande. Han besökte spelklubben Oxen i avsikt att få amfetamin av Sigvard Cedergren. Han kom till Oxen omkring klockan 19.30 och stannade där till omkring klockan 22. På klubben satt han hela kvällen vid ett bord tillsammans med Reine Jansson, Sigvard Cedergren och Lena Åkerlund. Han drack tre groggar, blandade på vardera cirka 15 centiliter sprit från de spritflaskor som Lena Åkerlund hade med sig. Under något skede av kvällen fick han amfetamin av Cedergren som denne bar på sig. På Cedergrens begäran skrev han den omtalade fullmakten. Efter besöket på Oxen gick han över Sergels torg tillbaka till centralen och åkte pendeltåget mot Märsta med avgångstid klockan 22.46. Han somnade på pendeltåget och vaknade först vid slutstationen i Märsta. Han återvände med samma tåg som troligen kom in till Rotebro station klockan 23.48. Han hade inte någon klocka på sig under kvällen utan de angivna tidpunkterna har han uppskattat med utgångspunkt från att han när han kom hem genom en blick på köksklockan konstaterade att klockan var några minuter i 12 på natten. Han såg varken Algot Åsell eller Einar Holm under kvällen. Under besöket i Stockholm uppehöll han sig aldrig norr om Kungsgatan. Vi är lite supportade av en fågel ute någonstans.
Den lägger väl av snart. Sigvard Cedergren, Reine Jansson och Lena Åkerlund har hörts på nytt angående vad som tilldragit sig på Oxen den aktuella kvällen. Christer Petterssons uppgifter har därvid endast i så motto vunnit något stöd som att Sigvard Cedergren bekräftat att han träffat honom där och givit honom amfetamin. Han minns inte hur mycket klockan var då. Han vet inte när Christer Pettersson kom till Oxen och minns inte när han gick därifrån. Christer Pettersson brukade aldrig stanna så länge, i regel bara en halvtimme. Christer Pettersson var inte kvar när Cedergren lämnade klubben strax efter klockan 23. Cedergren är osäker på den uppgift han lämnade i tingsrätten om att Christer Pettersson sagt till honom att han före besöket på Oxen hade stått och väntat utanför hans lägenhet på Tegnérgatan. Reine Jansson har förnekat att han överhuvudtaget träffat Christer Pettersson på Oxen den kvällen och har uppgivit att han själv inte kom dit förrän klockan 22.45, en uppgift som bekräftas av Cedergren. Lena Åkerlund har förklarat att hon till följd av sprit- och narkotikamissbruk under den aktuella tiden inte har något minne av vad hon gjorde den kväll Olof Palme mördades. Beträffande den av Christer Pettersson omnämnda fullmakten har utredningen givit följande vid handen. Fullmakten avsåg ett bankkonto som öppnats den 17 februari 1986 och som disponerades av Sigvard Cedergren och Lena Åkerlund. Fullmakten anträffades på Oxen vid en husrannsakan klockan 01.15 den 1 mars 1986. Reine Jansson, som enligt Christer Pettersson skulle ha varit med när fullmakten skrevs, har uppgivit sig helt sakna kännedom om denna. Sigvard Cedergren minns att fullmakten kom till Oxen, men kan inte säga vilken dag det skedde. Lena Åkerlund har också minne av att fullmakten upprättades där. Hon har för sig att fullmakten kom till efter en fest hemma hos Sigvard Cedergren, att de som var där hade begivit sig relativt sent till Oxen, att hon och Cedergren hade blivit osams dels därför att hans förra fästmö Anne dykt upp och dels därför att Lena inte fick hälften av en fyrtalsvinst på en pokermaskin. Som hon minns det kom fullmakten till samma kväll som de blev osams. Pengarna på kontot var huvudsakligen Cedergrens och när de nu skulle separera var det naturligt att Cedergren skulle ha ensamrätten att disponera över medlen på kontot. Cedergren har berättat att han reste till Göteborg en dag i den vecka då Olof Palme mördades. Åklagaren har i anslutning till denna uppgift upplyst att resan enligt polisens spaningsanteckningar företogs den 26 februari 1986. Cedergren har för sig att han blev osams med Lena Åkerlund före Göteborgsresan och att hon inte följde med på den. Lena Åkerlund har uppgivit att det var meningen att hon skulle följa med eftersom hennes mor bodde i Göteborg, men att så inte blev fallet. Vad sålunda framkommer tyder på att Christer Petterssons uppgifter om att fullmakten kom till den 28 februari 1986 inte är riktiga utan att den upprättats vid något tidigare tillfälle. När det sedan gäller Christer Petterssons uppgifter om spritförtäring på Oxen har Lena Åkerlund omtalat att hon vid ett tillfälle bjudit på sprit från två helflaskor som hon ställt på bordet. Hon har uppgivit att dessa spritflaskor med största sannolikhet härrörde från en restaurang i den fastighet på Tunnelgatan där hon själv bodde fram till hösten 1985. Hon har berättat att hon i samband med att hon under sommaren 1985 upptäckte ett inbrott i restaurangen hade passat på att bära upp ett stort antal spritflaskor till sin lägenhet. Enligt hennes uppskattning gick det sedan åt ungefär 1,5 flaska per dag till hennes egen och andras konsumtion. Hon minns inte om hon tog med sig några flaskor om hösten 1985 flyttade till sin nya bostad på Hantverkargatan eller om spriten då redan var slut. Enligt förundersökningsprotokollet har Lena Åkerlund vid polisförhör den 29 augusti 1989 uppgivit bland annat följande. Hon kommer endast ihåg att hon vid ett tillfälle haft med sig två helrör till Klubb Oxen och att hon hämtade dessa på Tunnelgatan. Tillfrågad om hon vid något tillfälle när hon bodde på Hantverkargatan 50 tog med sig några helrör till klubben Oxen uppger hon att det är helt uteslutet eftersom hon under den tiden endast köpte sprit för eget bruk. Hon vill här tillägga att hon är som hon säger, nästan helt säker på att den sprit helrör som hon tog med sig till klubb Oxen, den spriten hämtade hon på Tunnelgatan.
Lena Åkerlund har i hovrätten förklarat att hennes uppgifter vid polisförhöret inte blivit riktigt återgivna och har vidhållit den version hon lämnat i hovrätten. Det är klarlagt att Lena Åkerlund den 28 februari 1986 inte bodde på Tunnelgatan. Övervägande skäl talar för att det tillfälle då hon satte fram två helflaskor sprit härrörande från stölden i restaurangen på Tunnelgatan hänför sig till någon annan tid. Troligen sensommaren eller hösten 1985, eftersom inbrottet i restaurangen ägde rum sommaren 1985 och de tillgripna flaskorna konsumerats i en takt av 1,5 flaska om dagen. Sammanfattningsvis kan det alltså konstateras att Christer Petterssons uppgifter om vad som tilldrog sig på Oxen inte vinner annat stöd av utredningen än att Sigvard Cedergren bekräftat att han träffat Christer Pettersson där och givit honom amfetamin. På en punkt har Christer Petterssons uppgifter direkt vederlagts, nämligen uppgifter om att han träffat Reine Jansson under kvällen. Vad som framkommit om tillkomsten av fullmakten och den av Christer Pettersson relaterade spritförtäringen talar närmast för att vissa händelser ägt rum vid ett tidigare tillfälle. Vid bedömningen av Christer Petterssons uppgifter måste också beaktas att Cedergren i tingsrätten uppgivit att Christer Pettersson, när han kom till Oxen, hade sagt till honom att han hade stått och väntat utanför Cedergrens lägenhet på Tegnérgatan. Det bör också noteras att Cedergren uppfattar Christer Pettersson så att denne, sedan han hört av polisen om sina förehavanden, sökt påverka honom att för polisen bekräfta en oriktig uppgift av Christer Pettersson angående vid vilken tidpunkt han lämnade Oxen den aktuella kvällen. Christer Petterssons detaljerade berättelse om sina förehavanden ger mot den angivna bakgrunden intrycket av att han velat skaffa sig ett alibi. En sådan strävan förutsätter naturligtvis inte att Christer Pettersson varit inblandad i mordet. Det kan också väl förklaras av att han varit rädd för att han, som är starkt kriminellt belastad, skulle kunna bli misstänkt. Om det framkom att han under den aktuella kvällen befunnit sig ännu närmare brottsplatsen än på spelklubben Oxen. Och där, mina damer och herrar, tror jag vi sätter punkt för den här del 1 i genomgången, uppläsningen av hovrättens dom mot Christer Pettersson i Palmemordet. Så att slut på del 1 och häng med till del 2.